Energy wake up call. Energy wake up call. Morning. Vad sa du? Hon vill inte vara en i mängden under den här dagen. Okej, okay, förstå. Hörru, nu ska du få den stora äran att göra morgonens wake-up call också. Det ska gå till en kille som heter Mårten. Han hyrde en bil för ett tag sedan och lyckades repa upp lacken lite. Han backade in i en kollegas bil. Ja. Det var ingen stor grej, det var bara små repor. Men vi ska lura i honom att hela jäkla bilen har pajat. Och att på grund av vårdslösheten i den här krocken då, så får han betala hela skiten. Försäkringsbolaget vägrar. Alltså, hade det varit jag som var i hans sits, då hade du sagt otrevliga saker. Då hade jag sagt väldigt otrevliga saker. Så vi får se om jag lyckas göra någon förbannad. Ja, här är morgonens Henry wake up call nu, 7:15. Mårten heter han. Mårten. Hejsan Mårten, Thomas Bakaukoli här på Europcar. Ja, hej. Hej, jag sitter med försäkringsärendet när det gäller bilen som du hade lånat. Ja. Tydligen så var det inte bara lackskador, utan hjulupphängningen bak hade också fått sig en törn. Hjulupphängningen? Ja. Det låter ju hemskt märkligt. För det var ju lackskador på kofångare vänster bak. Ja, precis. Jag har väldigt svårt att tro att hjulupphängningen har att göra med att jag backade på en kille på firmaparkeringen. Ja, nej, men det, nu är det som har hänt. Bilen har inte kört från någon annan sedan dess. Och det är det som är fel. Och försäkringsbolaget ser det här som grov vårdslöshet från din sida och vill inte betala. Så det kommer gå på dig att betala. Ja, det har jag argument emot naturligtvis, som du säkert förstår. Som att jag inte har varit på hjulupphängningen bak. Man kan ju till exempel titta på bilen som jag körde på. Den har ytterst små repor på sin kofångare. Jaha, det struntar ju de i så att säga. Ja, de, ja, men du förstår att jag kommer inte köpa rakt av att de säger att jag har sönder hjulupphängning på en bil som jag överhuvudtaget inte har kört på någonting med hjulen. Ja. Du kommer ändå få en faktura på det här. På hjulupphängningen. Det kommer vara en faktura på 12 230 kronor inklusive moms. Och då får du överklaga det hos dem i så fall. Ja, du kan skicka vad du vill, men jag kommer naturligtvis överklaga och koppla in våra advokater i så fall. Ja, du kopplar in dina advokater. Ja, du får bråka på bäst du vill. Men det är på dig. För... Ja, jag kräver naturligtvis allt underlag du har i form av uttalanden från försäkringsbolaget också. Ja, jag har en trasig bil. Ja, det förstår jag. Ja. Men du kan inte bara skicka en faktura hur som helst, man har ett underlag. Ja, men det var ju själva krocken då som gjorde att hjulupphängningen gick sönder. Ja, nej, men det var ju inte. Det är dina ord. Okay. Ja, men det om jag var du ska jag bara betala in. Det är dyrare att hålla på och koppla in. Det kan du ju tvärglömma. Jag vill ha ett underlag. Du kan inte bara skicka en faktura till mig på helt obekräftade kostnader som jag inte håller med om. Men du har haft bilen och du har förstört den. Då är det ju bara att man up så att säga och betala. Ja, jag har förstört kofången och där hade jag försäkring mot. Ja, precis. Lackskadan där är ingen fara. Det är ju hjulupphängningen som du har pajat. Ja, men det håller inte jag med om. Nej. Men kan du ta det då i så fall med knappen och hacken på Energy? Ja, skitkul. God morgon! God morgon! Det är Maj som har anmält dig till ett Energy Wake Up Call. Ja, jag hade lite grann i bakhuvudet att det kunde vara hon också. Men vi har fått väldigt mycket hjälp utav Marcus Beyer också. Ja, Marcus och Fredrik kan jag tänka mig. Ja, var väldigt kollegor. Ja, de var väldigt glada i det här. Vill du hälsa gänget något? Ja, skitstövlar. Skitstövlar, hörru du. Takes one to know one. För hon skriver så här att förutom att han skickat en jobbansökan till Klubb Privé i mitt namn har han också lagt upp en annons om att jag skänker bort en stridsstång på nätet. Ja, det var väl jättekul. Faktiskt. Du borde börja jobba här hos oss på Energy, känner jag. Mårten, ha en underbar dag och vad vi vet så är allting lugnt med bilen. Liksom. Ja, det är lysande. Ja, ha det bäst. Ha det bra. Ciao. Energy wake up call. Energy wake up call. Vill att vi ska väcka någon av dina vänner? Gå in på energy.se. Energy morgon med knappen och Hakim.